Tjena, då var det Pigge här igen. Japanese Knife Company, knivgi på Upplandsgatan 57 i Stockholm på Odenplan. Ja, vi slipar knivar här som ni säkert känner till. Vi har sliputbildningar och slipkurser varje onsdag. Det är bara att anmäla sig och komma hit så lär vi er att slipa på slipsten. Vi slipar också de knivarna vi slipar åt folk på slipsten för hand. Vilket ger en bättre skärpa och ett mindre materialslitage. Vi tar bort mycket mindre stål från våra knivar när vi slipar dem för hand. Kontra om vi skulle använda en maskin. När vi slipar för hand så kan vi tillåta oss att ha lite olika typer av ägg på kniven. Det vanligaste levererade knivformatet är att ha en knivägg som är 50-50. Den är slipad lika mycket på båda sidorna om det syns på den här illustrationen. Nästa, en populär ägg som man kan slipa och som blir mer och mer populär är att man slipar det asymmetriskt. Det vill säga att man har en längre ägg på ena sidan och en kortare på andra. Och vi har det helt traditionella bladet som är japanskt som bara är slipad på en sida. De har lite olika funktioner de här äggarna. De håller olika bra. Det är lite svårt att förklara i en kort film. Tänk på, för någonting som har blivit vanligt nu, det är att slipa asymmetriskt. Tänk på att när ni slipar asymmetriskt en kniv som har en lagerkonstruktion, att ni blottar hagane, det vill säga kärnstålet, på båda sidorna. Så att ni inte sätter skäräggen i det mjuka yttre skiktet på andra sidan. Gör ni det kommer ni få en kniv som omedelbart blir slö. Det yttre skiktet är till för att skydda. Det är till för att slitas bort eller slipas bort när vi slipar kniven. Och har vi en skärägg i det yttre bortre skiktet på oavsett sida så kommer inte den kniven att kunna hålla skärpan. Så när ni slipar asymmetriskt, se till att blotta hagane på båda sidorna. Så att skäräggen består av det hårda kärnstålet. Det är någonting som jättemånga glömmer. De slipar väldigt, väldigt mycket på en sida. Fina damaskusknivar, fina trelagersknivar. Och slutar med att ha skäräggen i det mjuka yttre stålet. Det funkar inte så bra. Det blir väldigt, väldigt ömtåligt. Det var ett tips från oss på Japanese Knife Company, Upplandsgatan 57. Titta gärna in eller gå en slipkurs. Titta in och gå en slipkurs. Gör vad ni vill. Hoppas ni har bra i sommaren. Tjena!